Okej, okay, alla går som är engineer så skjuter vi ner benen, i alla fall farligt. Okej, okay. Max bara ta en engineer. Alla som är engineer bara ta skjutande ben. Alla går som är engineer så skjuter vi ner benen, så i alla fall får vi det. Okej, Max bara ta en engineer. Alla som är engineer bara ta skjutsande ben. Ja, vem var som tog mig med? Nu har han åpnat, ja. Fattar du inte att han ser ut som en sån här? Jag fick inte träffa på mitt sikte bara. Bara åka upp över den vänster eller kvart. Det är alltså väldigt många matrix för det är så tog han ut sitt alldeles hemma. Nej. Eller Ina tog någon granat. Jag tog, jag tog runa. Jag tog Ken och sånt. Kom igen. Spelar krig. Missar vi bägge två? Det är